Ögonlocken. Aj, satan. Nej. Så. Nej, men det var väldigt. Varje gång jag får dit den så sparkar du ner den. Nej, tänk mina ögon. Nej, tänk mina ögon. Jag är skadad. Men du, har du tagit något kort då? Du, René. Men sätt dem över öronen, idiot. Alltså, över. Peta in den. Så. Ja. Det blir inte. Så ja. Så ska det vara. Ena ditt öga är så här. Det andra är så. Så det var, så ska det vara. Vänta, gå nära. Jag kan ju inte det. Det är det som är lite. Jag ser väl ut som vem som helst i det här. Va? Jag ser väl ut som vem som helst i det här, gör inte det? Mm. Nej! Nej, jag blir jag blir genomsvett. Du tar den. Åh, Nej, vad fan